Ja, jag spelar utan att hila och bli skjuten nu. Fan vad det är gott med en kyl på, i datorrummet. Och fan är appen för fin för Discord? Verkar så. Men vem är vem av er nu? Jag är Useless, det är Johan. Worthless. Är det Worthless? Worthless är jag. Okay. Och Valueless är Affe. Okej. Okay. Jag har knappt koll på det själv. Och Rickard heter Dickless. Dickless. Kolla, nu snackar vi. Oh, jävlar, fy fan. Känner pressen nu. Glöm att jag får hela. Worthless, en liten genie där. Ja, ja, okej. Okay. Affe, kom Discord. Affe, Discord. Fan, jag kom ju precis hit. Sätt fart. Hallå. Ska vi köra seriöst? Ska vi? Ja, så jag spelar vad som. Då får du hela Affe. Det gör jag med Chris spelar då, Johan. Ja, jag kör Anna. Nej, men jag kan heala annars. Nej. Jo. Kör du... Olsson. Du kör Reinhardt. Kör Reinhardt. Look after yourselves out there. I'll get. Sa vi inte att vi skulle vinna, eller? Jo, men det är bara att köra mot själv. Det bara charge in. Säg till innan så jag har bubbla bara. Hej, Anton! Hej! Jag lever. Jag lovar. Ja, jag blev lite orolig. Jag mådde så jävla dåligt i fredags. Ja, vad är det än? Jag har bara trött. Så 12-13 timmar typ. Så var det bättre. Fan, har jag inte varmt ut i aim? Ska vi hålla framme eller? Ja, klart. Ända framme med span. Fan, vad hög rank du har, Johan. Ja, jag kan inte hjälpa det. Defend objective A. Har vi någon där framme eller? Vad är med helt från honom? Vem är fan är där nere? Vem är kvar? Affe, nu kommer den! Jag har sett, jag blir hookad. Så in i helvete, kan jag få ner där? Den kommer en röda i huset. Jag laddar om, Antonija laddar om. Min sköld är svart nere. Ja, han är uppe eller? Ja, han är uppe. Ja, han hoppar ner igen. Jenny är uppe. Han är i huset, tror jag. Jag behöver heal. Jag är på väg. Jag dör. Var är han? Nej, du överlever. Kom igen. Roadhog är uppe bakom. Nice. Roadhog där uppe, han hookar mig, din jävla. Hus är död. Jag har ingen jävla charge. Jag måste in här nu alltså. Nej, de får inte plocka. Fan vad säkert jag springer. Nej, jag är så dålig. Jag tror inte han hade det. Anton, har du... Genji huset bakom. Jag har den. Ut med skölden. Nej, men jag har det. Jag tappar. Fan är det. You're powered up. Get in there. Press up. Nej, jag kan inte. Fuck. Fan, men det här är gott nu. Vi kör för det, då. Nej. They're taking the objective. Objective not. Jag har en kjärta på mig. Stop the payload. Nej, vad äga blir hon en jävla genie? Ja, men här, vad fan? Jag vill inte hugga den här jävla.
tycker man det. Jag kommer road, jag kommer upp i huset. Jag tar ner sköljer lite. Har ni honom eller? Nu kommer han. Han är ovanför oss. Vi missar hooken. Nyck! Han får jävla pocket mercy. Nej, jag vill inte. Nej, bara kör, bara kör. Kan man dö? Snälla, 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 snälla. Det är det jag vill. Jag spelar Hagen istället. Jag är två bakom. Jag har ingen hit. Jag dödar Mercy. Jag behöver hjälp. Nyck! Vi kan hela laget. Men de hade ju loot så gott. Ah, fuck. Jävlar, de kommer alla upp från den. Jenny är fan ganska dyster. I'm not ready to hang it up. Affe, kom in i hålet. Oh, sorry. Jag hann inte ens. Ni blir ju ägda, alltså. Ska vi gå här i backen? Jenny, vad ska man ha? Vinga, vinga. Easy. Ut på pointen! Reinhardt kommer till höger, Reinhardt soldier till höger. I've got you in. Jag kör monkey nu. Anton, jag ser dig. Ja. Jag ser dig, jag ser inte dig. Cool. Du skulle stött kvar där du stod. Ja, du hade inte, kan inte ha kill honom ändå. Vänta, han är ulta. Det har min dock. Någon får ha dem kul. Nej, jag har snart Reinhardt. Ja, jag har snart. Sköld är nere, fan. Har du inte igen, eller? Fan, Genny är så jävla jobbig. Oj, oj, oj. Jag fick alla i den. Vad Genny kvar. Ha, inte av honom. Fan vad jobbig han är. Håll lite på dig innan ni dör. Ja, nu kan ni dör han. Men, ja. Get back in the fight. Jag har ulti. Jag hoppar bak. De har lagt... Kommer hon hoppa på någon här bakom? Nej, han hookar mig, det jävla. De går runt hela. Hjälp Affe där bak. Jag behöver vara hit. Jag är död. Han hookar mig, det jävla. Har vi bara en healer? Har du flera bakar för dig? Ja, jag är en roadhog. Affe, kom ut. Kom ut Affe, backa, backa, backa. Nej, men jag har full toppe. Nu har jag inte det! Men är det ingen som kommer? Nej, men du sa det, du hade fullt upp det. Det var chill. Ja, mot en roadhog, ja. Kommer de här. Han är där uppe nu. Ja, det är illa. Ingen fel. Alltså, han är stöp på den jävla kill! Nej, jävla kill! Jävlar! Oh my god. Switching sides. Jävla roligt. Jävla så. Prepare to attack. Select your team. Lasse. Alltså det är så jävla högt. Nu kör vi. Affe. Anna. Fan vad du har gått dit, Peppe. Ja. Helvete. 19 nu. Får vi en Mercy? Jävlar. Han kan ändå inte döda någon så han kan lika bra vara Mercy. Han gjorde ju sjuk ulti.
Ja, för det var ju så. Nej, det var nu. Ja, det var nu. Ja, det var nu. Ursäkta, varför har vi ingen bastion? Åh. If I call you gay, will you? Fucking Genji. Just as well. Let's go. Wreck you. Reinhardt, I must say you're looking quite well. This life must agree with you. And you are looking as lovely as ever. 5, 4, 3, 2, 1. Attack commence. Han sover. Och de har en bäst. Jag har inte sliv. Nej, de har inte fan vatten här mot det. Jag behöver hila upp honom, det är villigt. Ja, det är ju lätt. Åh. Oh. Oh. Jag är låg. Försök få e-break. Tack. Oh shit. Kör Johan, du har fullt upp. Ah, det är så puta. Åh, fan. Jag vill jaga på sig. Låg Luvusson. Johan här. Här nere. Han är död. Akta med en jävla res nu av henne. Nej! Kan du heala mig ovanför paylonen eller? Va? Kan jag få heala ovanför paylonen? Ovanför? Jaha. Du är en sån jävla. Alltså jag ska aldrig spela Fara med Maffe igen. Jag visste inte ens att du var Fara. Man har Roadhog i bästa de här. Watch out best. Jag är nog lite jämfört. Jag vill ha dig. Jag har fullt Tobbe också. Vänta. Han sover här. Låt han sova. Nu måste han nu. Hur mycket kör du? Ah, fan! Åh! Jag börjar få nu. Nice ulti. Det var bara hoppade. Anna ultad kombo med Zarya ulti. Jankrat går ut där uppe. De är så utfri där. Kör så har du granat. Roadhog lite. Bastion blir upp också. Akta bakom mig. Bastion bakom! Nej, han ultar. Han är död. Typ. Nej, Junkrat bakom mig. Kommer upp och tappar nu. Nej, jag blev nerputtad då! Fuck! Fuck! Så har jag utan den jäveln där igen. Fan, han har en kukul bastion. Vi spridde ut oss som fan. Bara gruppa nu. Gruppa. Jag har bastion här uppe. Hela mig här. Vi går upp och tar bastion. Flyg upp. Jag pushar ganska långt fram nu. Ah, han sitter uppe. Jag vet inte. Jag sover en snubbe här. Ja, han. Han är död. Jag är ulti nu. Sen då.
Nej! Oh! Den lille horan! Fuck! Den lille jävla fittan! Fy fan vad dålig han är! Vad är det? Där, jag kan inte göra själv det här. Vänta, jag sitter till höger. In med boll. Kommer Mercy bakom. Fick inte in. Fan. Det var bara två man där. Åh! Oh. Åh, oh, fast Björn! Jag har ulti. Lägg den! Åh, oh, han puttar ut mig! Han är så utsam. Åh! Jag har min ult. Han är healer, man! Han är healer! Thank you! Hello! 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 I'm having a lovely day. How are you guys, days? Oh shit. Nu behöver vi is. Ja. Ah, då dör jag. Soli på mig. Nej, jävla bestien alltså. Nej, det är fett jobbigt. Han har högst. Vi har bakom av en sån liten. Hon försöker åka till någon. Innan hon dör. Hon har gått runt, Olsson. 20%. Okej, bra. Jag får bara min pulsbomb. Jag vet inte vad han har rätt. Ah, fint. Det är roligt. Han sover här bakom. Han sover här. Låt mig ta han. Nej, vad fan! Det var Mercy som... Viktig Mercy. Vad fan? Du såg jag lite till vänster. Han är... Jag har ulti. Jag har också ulti. Jag ultar efter deras loots ju. Uppan är det gott här. Nej, jag måste. Nej då. Nej, fan jag måste. Asså, fan. Jag måste ha bäst. Ta den. Passar jag där. Ja. Lut sig bakom er. Nu är ju ulti, man! Varför gör han inte sin ult? I did, but Rodog pulled. Okay. Right, Rodog's pissing me off now. Fire it will. Det här är inte sögigt. Fan är det. Have you stabbed me? Nej, så vet jag. Så kommer han jävel. Oh. Astrid är död i alla fall. Springer. Åh, jag dör. Du är inte död. Jag bara var hit. Jag var på det. Nej, synd. Jag har en genie på mig. Nej.
Ja, ah, sorry, jag väckte honom. Åh, den där har träffat. Nej! Nej! Fan, jag hade min ult där också. Fan, de spelar bra. Bara så ett smurf med. Jaja, nu tar vi nästa. Nu är det just det andra. Jep. Play of the match. Fire at will. Justice drains from the top. Jag lägger upp den. Oj oj oj. Ulsa stila isen. Level. Yay. Yay, yeah, jag är knälld i rank. Finally. Nice, jag med. Vi måste upp Olsson här, så vi kan spela på rätt konto med honom. Kommer aldrig jag. Olsson är kung. Om Rille kan bli master så kan Fadda också bli diamond. Master. Alltså. Han blev ju master, han var ju master ju. Mm. Nu går vi bara neråt. Han sa att han har förlorat 15 matcher sedan han blev master. Åh, fy fan. Det är ändå bra. Fan, jag spelade det bästa jag kunde ändå förlora. That was weird. Jag gjorde inte det till en bur igen. Jag underskattade dem. Ja, den där genien underskattade jag. Fan, du spelar bra, Olsson. Sorry. Tack, tack. Samma. Du har bra game sense. Ja, det är bra. Det är bara tur. Här blir det SimCity de här som väntar då. Ja, det blir det. Jag behöver såna jävla spikar. Jag har en pooler så ska. Spikarna går ju snabbt. Vad ska jag vara med nu? Ja. Vem var det som sa det? Jag. Så, han är inne. Tribe. Tribe. Insta. Q. Åh! Oh. Oh, vill att möta en sexmannastack. Oh my god. En är diamond. Eller har varit där. Hej, älskling. Oh, ni kör så. Ajajaj. Jag kan byta annars om du... Annars! Vad är du bra på? Sorry. Jag körde såhär. Vad okay, vill du spela, Johan? Om vi vill hellre ha Reinhardt så kan jag ta det. Alltså. Vill vi hellre ha Reinhardt eller? Kvitta mig, spelar du trist bäst med? Ja, kör du in såhär. Ja. True self is without man ändå. Fan, du inte guld, nej. Jag har inte spelat så mycket innan. Alltså inte ens jag har guld på mitt konto heller, Johan. Har du inte? Nej. Ja, jag vet. Jävlar. Ni fick ju så jävla mycket pengar första säsongen, typ. Jag också två. Jag är sjukt nära ett och sen Winston typ... Winston är nästa guldvapen. Attackers incoming in 30 seconds. Just like in training. Visualize, then execute. I'll break you. Ska jag outheala dig efter? Ja, gör det. Jag ska göra mest damage. Ja, men jag fick ju mest damage också. Men du får såna här defensive assist. Det får inte jag så mycket. Du får väl falla Discord Storms. Nej, jag handlar framme. Always kolla. Oh, nice hook. What the fuck? Hon är död. Jag bara trodde det var en Bastion först. Ja, det lät nästan så. Always kolla.
Vi ska inte fortsätta lite för långt för nu bara. Ja, oh, det är så gott med headshot. Oh, där uppe. Oj, oj, oj. Jävlar vad jag tog smaka där. Åh, oh, han där. Jag har min hjälp, jag har min hjälp. Ja, de är somra också. Mm. Jag ults nu. Oh. Han sover här bak kanske? Vi tar dem, jag bara. Jag sover. Han sover här inne. Här inne. Under. Kommer han bakom, Nej, vad det är han skulle göra. Jag är så jävla död. Fan vad du sover. Kan inte skälla dig. Han sover där uppe. Kommer ett hörnet. Saknar soljan också. Spring där. Åh, fuck. Oh shit. Säg det. Bakom här fest, Sommar. Fucking odiva. Det behöver hjälp med Sommar. Ja, ja. Jag hoppas att det var slumpen att de kom där samtidigt. Sommar är där i alla fall, men jag kan inte heala. Kom ner i gången om ni behöver heals. Sommar. Jag har ulti. Någon annan som har... Ja, Olvis kolla här. Jag sparar lite. Söker på Mercy. Han drar den här bak. Vilken idiot. Jag hör någon... Du kan inte bli hela du. Nej, jag vet. Sover, han sover. Ja, nice. Complete. Ja, de var inte så duktiga. Nej, de var inte så bra. De hade någon bra skit. Vem när de drar ulten där? De ultar lite, kanske kan de igenom. Sen om de tog mig andra gången och kom divan från ena hållet och Sommar från andra hållet. Det känns som det måste vara till slut. Han kollar vad bra. Alltså jag vill ju spela typ Genji, men... Gör man. Gör det. Ska vi köra 3 DPS? Ja, fan. De är kiss, yeah. Dessa. Det är en ny meta. Gott, så ger man lite charge till Sarjan också. New meta. 5 DPS, en healer. Jag är lite sugen här för att köra Lucio faktiskt. De kommer aldrig ha ihjäl mig. Kör Lucio. Jo, när de får ulten. Men du kan alltså, Lucio kan nog vara kul att locka ner dem där i hållaren till höger. Och bomba ut. Ofta har du det skinnet på det här kontot. Ja, det var rent tur. Jag ska inte röra på marken en gång. Attack commences in 30 seconds. Och det är bra när fan kan du ulta? Eller har du tribe? Jag kan ultas. Ja. Nano blade. Då kör jag speed samtidigt.
Jag är Örgen Uldala, 3D-person. Alltså, ta det mer än två pushar så blir jag lite besviken faktiskt. Ja, de har säkert fast, ju. Ja, easy. Ja, de har typ inte det, men de har dock en sån med teleporter. Kolla, han är ute. Åh, oh, fan är det. Ja, de har såna jävla... Reaper dead. Jag behöver heal bakom. Oh, vad är det? Det är Mercy, om vi kan. Någon sover. Ge dem ett lans. Vi måste få igen Mercy. Alltså alla på dem. Ja, de har sådana jävla kameror runt här nu. Nej, jag filmar mig. Ta Diva. Mercy låg. Hon är död. Diva låg. Bra. Kom. Kom det fan Anton. Oj. Bakom, han är bakom. Nej, det var smaken som fan. Ingen dog. Är ni med? Jag pushar och rinner på till här. Där har Mercy. Hon är död. Reinhardt är bakom, han ska nu gå ut. Jag kom. Kom här, Anton. Ja. Final score. 1-0. Djupe play. Victory! Du vann i healing, din bög! Vad fan, jag healar ju inte! Play of the match. Kolla väl! Ja, förbannad då. Play of the game, Anna. Nej, det missar jag det skottet! Ja, och det är med! Oj. Om de lämnar. Det kan vi också. Oh, lootbox. Så, man gick upp. Oh, jag ska inte se sån här. Olsson, Susan, hej. Är han det? Nej. Snart. Ska bara få winning-streaken så du har 120 per game. Jag vinner varannan, förlorar varannan. Ja, inte nu, den här vinner vi också. Ja. Oh. Alltså, vi är best boys. Vinner vi någon gång på den jävla banan för övrigt? Select your hero. Vi kan äta av dem. Det vet vi inte förrän vi kommer ut. Garls, det är den av... Där brukar krasch. Där man kan contesta uppifrån. Ja, precis. Åh, då ska vi äta mig. Okej. Okay. Ja, Dennis. Mig så jävla jobb. Justice will be done. Lucio Olsson, att... Ska du egentligen spela Ryan för denna sen? Jag funderar lite på apan faktiskt. Apan eller en Saria? Men har du ju Olsson på en bara speedboost där? Nej, jag healar inte alltså. Nej, det ska man inte.
Så Lucio inte tiffar hela, han tiffar speedboosta. Faktiskt. Nej, det var dåligt. Kom med en Roadhog bakom. Fuck. Jag kommer uppe. Död. Nice. Roadhog om, eller Reinhardt? Reinhardt, på side. A charge här. Han är dog. De går in, en och en, det är inte så jävla mycket. Nej. Jag är helt bra. Nu har jag. Nej, fan. Jag går på Mercy. Jag hör en sol. Är det bra? Reinhardt längst där nere, ska vi plocka igen också. Du är ensam va? Ja. Du har. Nej! Det sover en soul mitt i. Ja, han är uppe. Nej! Han chargade ut mig. Han boppade ut mig, det är Reinhardt. Han är fryst där bak alltså. Inte längre då. Han sover. Jag hade mig på point. I've got you in my sights. Nej. Han är själv avstärkad. Hågna också. Jävlar, jag hoppade. Jävlar. Det kommer, det är en snubbe bakom. Och nu kan inte heala. Nej! Jag dog. De var young. Vad har du snart. Kommer jag till mitten. Boop. 100% charge slip. Vem har bröt i hylik? Eller silver var det? Jag förmodligen. Jag har inte ens med Lucio. Jag gud. Ja, Roadhog, I don't know. Man, ni gillar som fan. Har du Riddles nummer? Nej, jag tror inte. Vill du ha Riddles nummer? Ja, för du får inte jobba på kvällen. Nej, men det var Tony som frågade. Tony, tugga. Kan vi inte bara hoppas? Kan vi springa och studsa på den jävla mattan allihopa? Jo. Vilken match. Gör det. Är den till höger? Ja, ja. Det är ingen ratta. Jag tar en genväg. Jag gör det sjukaste tack bara. Boing. Det kommer en Roadhog. Kolla nu när jag slipar i luften. Jag sover här uppe. Jag är här uppe. Jag kan inte ge den. Sover? Nej, han gör inte det. Jag kan inte heala dock, Roadhog. Döda honom. Hoppa bakom du behöver. Inte fram. Jag har gått rätt bra. Jag gick rakt in i den. Jag ska få upp det och slå ner ansiktet. Vad är hon? Let's get you healed up. Ni är fett utbildade. Alltså de går in en och en, alltså hur bra är de egentligen? Hjälp.
Boing, boing, boing. Aj! Jag har inte sett den där beryktade föraren. Dödde hon sig själv? Nej, jag var inne på honom. De är alla anti. Nej fan, jag blir hugga. Han sover här, han sover. Jag tror inte det är så jävla fel alltså. Jag borde in i den fan typ. Han gillar mig. Annas low, Anna low. Han bara död, du har tagit. Ja, ja. Nej! Ulti. Oh, that road! Round two. Det var roligt, man. Det är en lunatera, alltså. Jag tror de vänder faktiskt. Väldigt sjukt om de gjorde det. Alltså, vad fan var första game? Jag tycker nu har problem där. Det måste ju vara ett smurf också. Ja, lätt. Vet jag mer vad man är van med? Mm. You wouldn't believe all the science that gets done here. Fan, vi skulle behöva ha en till så vi boostar full slag liksom. Ja, vad roligt. Men vi som seriös åt 6 stack typ. Ja, men vi smurfar faktiskt, måste vi erkänna. Nej, man kan inte komma här, bara ska poppa ner den. Kommer de inte där? Han sover. Nej, men jag är så jävla död nu. Du kan inte bli healad. Jag vet. Jag vill inte så... Det är en hog där ute. Bra dag, ja. Nej! Vad är du? Där. Bra dag, bra dag. Akta bra dag. Jag måste ladda om. Jag gillar mig här nere. Fan vad de är dåliga, alltså det är... Alltså... Alltså... Jag bara sa det här, det var det dyngt. Alltså jag tror ni tre hade vunnit denna själv, alltså. Det är så jävla sjukt. Jag gillar det här där ju. Åh oh, jävlar! Han gissar upp. Ultan är rakt i deras bas. Nej, jag bara ser mig. Flyg in bakom Ryan. Så Ultan bara kom resten bakom. Resten. Putta han också. Nu har du lågt. Oh my god, alla slår av utifrån. Ja, då dör vi. Nej, de har avhållar mig. Jag kan inte se er. Han sover där borta. Han sover bredvid dig. Wow! Jag jagar en annan. De är på pointen, två på pointen. Och tanks på pointen. Det är lugnt, jag håller här. Nej. Ante, vi håller här. Vi håller dem här. Ja, men han står där i hörnet. Det kommer inte göra någon snabb. I think we won. Nej. Jesus Christ. Brukar det gå så här när du spelar normalt också?
Ja, det måste vara den här. Fan, jag vill se hur den gick till. Ah, men vad gör de? Kommer jag ju inte, det är inte en jävla död. Tribe för honom. Tribe mannen. It's a goddamn tribe. He wants to stay. Såklart. Ja, det var en till. Vad fan var han för något? Roadhog. Jag såg inte ens. Jag såg på hela matchen. Men han står nog kvar vid pointen typ när vi pushar fram. Som man ska göra. Easy alltså, 60 vi, points. Jag sprang ut med Tracen framför deras dörrar där bakom allihopa. De var... Vilken irriterar jälen bäst. Yeah. Det var rätt kul att köra apan om man var så här. I denna nivån. Kolla, Gibraltar, fem stack. Dream. Dream. Ring i mitt telefon. Hello, Dream. Dream tea. Och jag vann. Då ska vi safe och köra bra. Imagination is the essence of discovery. A warrior's greatest weapon is patience. Sorry it's such a mess in here. I wasn't expecting company. Attack commences in 30 seconds. I remember being hosted here. It was good for my team. Vad drog han då? Ja, nej. Alltså. AFK. A lot of memories. Han rör sig. Anton. Vi hör inte dig på Discord. Han brukar snacka till eller något. Ja, han är ingen Bastion alltså. Sköld är nere. Ja, har du tid. Och annan där. Tre sekunder till som skriver. Det är bra då, kom testa lite. Kenny bakom. Hans dator kraschade när han kommer nog tillbaka. Anton. Nej, Tribes. Hans dator brukar krascha. Wow. Jag tar han, vi tar han. Jag är låg. Åh, jag når inte han. Jag dör. Du har fullt upp. Tack. Där drar han. Nej, jag kan inte. Bakom är den en liten soldier. Soldier på oss. Jag är med dig. Sorry, kan inte sluka någon nu. Vem är det? Tribe, han kommer. Hans data kraschar på. Kom ut om du behöver. Åh, jag såg inte att jag var så låg. Vi hade en genie som bara joggade på efter mig. Once more onto the breach. Är ni döda då? Nej, ni kör. Där, Roadhog bakom. Oh shit, var det du? Jag är Roadhog i magen.
Oh shit. Anton, säg någonting. Ja, jag vill ändå byta. Once more onto the breach. Together we are strong. Ja, då. Ja, nu vill vi backa och regroupa. Nej, han ultar mig. Fan, jag har inte satt på healthbar. Jag har inte satt där. Jag har min ult redo om ni vill köra på något. Nej, det är bara att sätta på. Sköljde ner där. Det är den igen eller? Mm, den dör jag inte. Problem med ram. Han sover där. Oj. Nej, jag är fast. Nej, jag är lim. Det är bara det där. Han är uppe lite jobbigt bara. Hon är låg, analog. Jag går upp på din plats. Vad är den diva man till här uppe? Det är lugnt, dag. Jenny låg. Nej, han hookar ner mig. Ja, tack, du räddar mig. Mm. Fan vad snyggt det var. Shit, Olsson. Nej! Det svider som fan på mig här. Där är den här sargen. Ja, det står soligare uppe här. Shooting gallery. Fan! Fan, det är hela laget. Ja, nu borde jag packa. Det är mitt plan i till alltså. Ja, vi fick in det. De wasteade upp ulti såna. Jag bara går upp. My ultimate is almost ready. Så jag ser på inte helt bara. Primary objective. Tror du måste sätta på det var alla heroes? Då funkar det för mig. Det är väl så. Soldier till vänster någon framför. Får Genji kniva på mig. Get in there. Nej, soldier till vänster. Nej. Har vi något ulti? Ja, min ulti. Eller jag har min. Tillbaka på Genji. Det är bara tryck in. Jag har ulti. Han blir här. Det är därför om jag ultar så springer jag till B. Nej. Nej, jag står här. Men du skojar. Огонь по готовности. Ready? Earth there. Om jag hjältar dem så springer jag till base fram i skåp. Och så hjältar du han också. Är du med på det? Ja, ska bara döda. Jag har ultat. Hallå. Nej! Är ni där då? Bakom är den Anna. Nej! Fan, Mercy 1 HP. Oh shit. Jag kör. Kommer du in? Boys. Nej, bara så på. Känns som att det är Jenny man smurf också. Switching sides. Ja, han är väldigt sjuk på. Men lite smurf han. Prepare your defenses. Select your hero. Vad hette han? Var det Power Chicken? Så jag byter om det inte funkar. För helvete. Det är typ den sämsta mappen med symmetra. Nej. Typ. De kommer inte förbi där nere. Jag vill spela Tribal Soldier. Japp.
tar jag den. Kolla vi. Kolla vi rummet där nere så är det. Jag går nu upp i guld efter det här. Det är Johan i typ platt med efter denna. Nej. Diamond. Ja. Då fan får jag det så jävla mycket poäng. Man spelar bra. Det är därför jag aldrig går upp där. Men det är personal performance också. Ja, det är det. Ja, jag vet, men vad fan. Om man sitter på 4 guld och ändå bara får 20 poäng, vad fan beror det på? Det handlar inte om guld, det är performance. Okej. Vadå nej? Vadå nej? Jag vet inte. Sen vi kan snipera någon i början. Kom ner alls ena. Jag kan det fett hårt, jag kan göra jävla succé. Det är antingen det. Jaja. Den jävla chargen. Nej, jag är fast! Åh, vad gör han? What the fuck, asså? Vi dör, vi fick han. Ah, fy fan. Han sover. Vem är där? Han sär, jag trappar. Åh, han res... Eller han väckte honom. Våran... Dream. Överkom ner här nu. Oh shit, okej. Så det är jag sol, jag står upp och skjuter på mig. De bara, jag vet inte var det kommer ifrån. Nu kommer de med. Ja, jag är inte här. Jag bara vill. Nu är jag här. Jag bara en hel del. Oh shit. Oj, oj, oj. Kunde gå. Oj, oj, oj. Kenji, mig. Nej, fuck. Vi måste gruppa nu, annars kommer det gå åt helvet. Åh oh, du, det var nära man. Jag vet inte fan hur det gick till riktigt. Alltså hon har bra med charge, sa jag. Jag skjuter på henne så fort jag kan läge till. Kan du charge henne Olsson så får du ulti? Nej, nice. Annan är svett lag. Du ulti också, Anton. Ja. Gå, ja. Anton. Nej, nu är det för fan stängt. Det är ett fan, man tajmar inte riktigt bra. Ta en i trappan. Soldier är låg. Han backar. Soldier backar. Nice shield igen. Ja, den var svår. Ja, men det är nice att du fick upp den. Han var så där, det var jobbigt. Åh, jag gillar att skjuta lite igen. Åh, snygg wood, man! Åh, nej! Nej! Ja, det är det. Åh, oh, det är nog. Åh, lol! Alltså, du bara står där. Redo på mig. Aligning defense system. De har en appa nu. Kommer han höger nu i stället. Anna till vänster. Kenji, Anna till vänster. Soldier också. Alla är till vänster. Kenji. Sorry, jag låg. Hoppa ner, worthless. Nej, jag har hit på dig. Nej, så var. Nyg. Tack. Han blir den där. Oh, där. Han var låg där. Det var ingen healer bakom. Förlåt, bok. Vi är snyggt, affär. Det är en där, Genji där. Jag har ulti. Så
Varför dör han inte? Anton alltså. Nej, så var. Bribe! Kom han här, kom här. Ja, det är Anton säger till om han kommer då. Soli på andra sidan här. Nej, ja, Soli kommer då uppe, vänster. Han står bara håller. Det är Genji. Och kom du Genji. Vad fan? Oj. Jag tror det vill lyfta den alltså. Jag trodde de skulle köra. Kommer de där ut? Jag spöftar bara. Jag ska upp i knivet. Alltså de står allihopa där uppe. Gör de det? Ja. De kommer igenom efter den här allihopa. Kommer ner. Ja. Sully bakom. Han är inne i skeppet. Och där är en Zenyatta också. Sully, ja. Fortfarande där uppe, han är fortfarande där uppe. Jag väntar. Det är fan som bränner från den här demon alltså. Nej, fitta också! Jag kan inte olja bakom mig. Jag ser inte han är. Ah, fuck! Han är typ 1 HP. Han kan inte heala hela. Nej, jag blev så jävla chargad. There is still much to be done. Nej, så var. Jag dör. Nej, bra tack. Are you ready? 30 seconds. Oj, Anna. Victory is with us. Oh no. Into the iris. Inte dila. Han sover här. Nej, nice charge. Här så gick jag rakt in. Vad händer? Ojoj. GG. Så jävla kul att hila på den här. Jo. Vi pressar mig bättre. Bli som till alla. Sen han vill stegas till. Kör Marco till. Sådana. Den är bra. Hur gick det igenom hans sköld? Sicka slaktar. Slaktan. Dream för den alltså. Invita bara. Jag ska bara invita. Tribe. Så varför lämnar han här till han? Han får DC, hans ram typ suger. Han var kostad 800 nytt ram. Mm. Det var något annat. Ja, yeah, ge mig hans kontoklister. Du kan swisha det till 0-08-13-23-15. Yeah, come on. Det är samma kille. Är det? Är det? Nej. Han var 20 meter. Magic Turt, nej. The One Knight kommer jag ihåg. Det är så jävla bra symmetra. Välj vad du vill, Tobias. Så fyller jag på. Ja, fan, jag måste ha tank. Jag kan spela Reinhardt. Jag är sämst på Reinhardt i hela Sverige. Det är du inte. Jag är sämre, tror jag. Nej. Ursäkta, vem fick play of the game? Ja, men det var ju bara att väva lite. Det var ju bara att väva lite. Alltså, bara så att ni vet om det, Tobias, för jag kommer bara charge rätt in. Jag förväntar att ni håller mig vid liv. Jag tankar lite med min sköld. I will shield you.
Ställ dig där bakom dem i det huset och bara charge mot oss. Jag gör det. Ställ dig här och så bara kör mot oss. Fånga en liksom. Den är rätt så rolig. Kommer de ryggen på mig och klockar mig med. Jag sköljer dig om de börjar skjuta på dig typ. Sentry turret placed. Så den klippet Johan. They don't have a Reinhardt. Yeah. Och så bara... Defend objective A. Ja men... Den färre. Ja. Yep. Bucket där. Nej, den fucking klippet. Ja, sorry. De är tre på point. Super. Hon är låg. Jag är så jävla död. Ja men Dave. Fuck, är död den nästan. Fuck it, mercy. Hatar det. Fick du han, Ryan? Ja. Yeah. Nice. Men sen dog jag själv också. My sentry was destroyed. Jag dödade Mercy. De har bara sånt dive. Blev de verkligen ta oss? Så det är alltså morsan ringde. Jag var lite off i början. Annars hade jag fan tagit. Fan, han är riktigt bra. Jag dör. Fuck, jag såg Men men dra upp kylen och sen så kör vi. Shield generated online. You are protected. Ja. Faran lyfter upp till vänster. Faran kommer ju ut där. Nu låg bra. Utan... Men det var där uppe. Nej, han fick fan. Så fick han där ändå. Nej, de har ju inte. Du dör ju tätt med också. Vad fan är det då? Alltså de spelar sjukt bra ju. Ja men vi har ju symmetra, vi mantrar vi i vårt lag. Vad fan ska jag köra? Ja, då. A momentary lapse. Något annat? McCree. Nu ska jag döda. Justice ain't gonna dispense itself. Visa hur McCree ska spelas. Nej, det är ju lilla fara. Jag är ulti. Lägg en barn. Nej. Nej. Fuck. Jag drar tre ut. Jag försöker inte spela den fucking karaktären alltså. Nej, blir pinnad. Vad händer? Det är lugnt, vi tar dem. Det gör vi inte. The payload has reached the checkpoint. Fuck. Hey, mannen. Ska vi sätta en... Du vet, den kör ner vägen direkt. Oj, vad du tar den. Jaja. Yeah. Nice, Jonsson! Fuck vad det är mer damage. Jävlar vad de skadar en, alltså. Åh, det är onödig rädd. Men lär! Faran? Ja, hon jagar oss. Fan, det snurrar min heal också. Alltså... Nej, det är inte. Nice dunk, den var bra räddning där du. Best head for the hills. I'm on fire. Ja, nu är det slut. Nu är det slut för det roliga. Ryan kommer vänster, va? Hoppar jag ner också. Nej. Så. Bara en i dörröppningen. Ja, jag skjuter henne. Jag rutar igen.
Fan, jag prickar ni! Fucking 100 gånger! Döda Genji! Klart jag ska pusha ut mannen. Nej, för paylearningen kommer jag aldrig åka ut. Nej! Oh shit. Heal bakom mig, heal bakom. Det är bara 3 minuter kvar, va? Bakom? Ja, jag vet inte. Bakom. Döda Anna. Döda Anna, döda Anna. Det är så lugnt. Det är inte. 3 minuter kvar. Gå och hämta ett jävla bag. Snyggt! In igen, in igen. Serbar vill lite för dem. Är han med i Discord? Nej. Nej, han är inte. In igen, sa du. Ja, det var en till. Bra skjutning där! Easy! Oh shit. Nej, fitta. I will keep you here. Oh no, I'm bit in my crew också. Just foul. Watch out. Vad är det till vänster om man har dem? Han är så jävla dålig. Vad bra sköld han. Behöver heal. Men jag höger ser den McCree. Ah, jag visste det bara där. Oh, backa. Jävlar. Det kan vi inte. Fuck the rules on. Han sover, han sover! Nej, han har heal, han har heal, han har heal. Ulta backa! Jag vill ha lite... Du missar mig! Ja, du rör ju dig hela tiden! Jag är Jankrat för den. Väg av dem nästan så. Åh shit. Pressen. Så fullt. Jaga! Oh shit, du är lort. Jag dör. Ja, McCree på base. De är alltid alla. Håll åt tätt. Döda Mercy, döda Mercy. Fuck. Fuck. De är anti... Kom här med vänster, McCree. Ah, länge så kommer de inte. Anta, fara pocket time. Kör. Ska vi visa vilka som är bättre fara. Mercy combo. Prepare to attack. Select your hero. Diva behöver vi. Diva, diva. Det var deras Reinhardt som gjorde att vi vann. Han var sjukt dålig. Bruh. Nice. Det har han ju inte. Bruh. Jag tror jag har guld med 19. Nej, omöjligt. Jag ska se när jag kommer. Vi tyckte det stod det.
Never stop fighting for what you believe in. Hello! Greetings! I will not let the fate that befell this place happen to my country. Kommer deras Ryan att göra oss sen. I'll enjoy the quiet while it lasts. Hello! Nej, se på den är för jävla barn. Restoring your health. Du har solhyl på de tre så flyger jag Anton nu. Ja, det är närmast. Jag tänkte försöka poppa ut Reinharden först och främst. Mm. Kan vi få picket på honom snabbt så är vi hemma. Se om bar fötter då. I feel a lot better having you watch my back. Yeah. We all need someone we can trust, Jack. Vad var du än? Sin helvete. Jag skulle göra samma som jag gör. Ja, de har en Torbjörn. Wow, stål jag backa, backa, backa. Stål jag backa då. Ah! Fan. Få in han i disco. Teleporter redan. Ah, de har såna jävla turret också. Bara skjut på den, Anton. Det var heals. Du är extra heal, Anton. Get in there. I'll keep you. Inte nu längre. Det är beroende på honom. Fan vad de får upp den jävla väggen innan. Jag kan inte gilla det. Vi måste få samla ulti som bara kör. Och så målt en korv på det. Vad har han gjort där nu? Alltså jag har rest men det är bara en som är död. Ni vågar inte gå in. Vi kan inte utmana målt en korv. Kom in. Så kan vi få in bortom kamerorna så kan jag vinna ulta dem här. Den här skjuter min. Se vad du ska ulta. Där är kamerorna. Ja, jag markade dem här. Jag har symmetra på mig. Mycket HP har hon egentligen, asså. Pena han är bort. Jag tar. Alltså jag dör, det är så jävligt. Han tar, nu har hon kupp lite. Teleporter blocking. Teleporter har de. Det här var den som ställde till. Men vi har ultade på Mercy. Reinhardt, vänta lite! Vi måste in nu. Där! Panga! Nej! Vad är teleporterna? Lugnt, lugnt, lugnt. Jag vet inte. Det verkar vara ner till vänster. Jag är uppe och kan få hela flytta. Vad är det? De har ingen teleporter, de kommer inte rappa i vägen här. Fick det bara bra. Escorting the payload. Han är inne i deras banan. De är close. Short John, short John. Reinhardt, short, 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 short. Häng nu på dem. Wow! Oj, jävlar! Lite för långt. Han överlever oss! Nej! Det är inte pinnan, nej! Nej!
Vad är han då? Jag är uppe. Du jävla idiot. Kör några kralla här. Det är högt i luften, du glömmer. Jag ser inte henne. Han är lugnt, den kralla han har inte sett. Torbjörn är... Torbjörn. Jag far till vänster. Kralla här inne. Nej, han dödar mig. Revenge me, revenge me. Ja, jag fick fan ett jävla honom. Upp i luften, upp i luften. Han charger nu. Kan få en kralla. Vad det var? Oh, jag laddar, jag laddar. Jag byter till Lucy. Jävlar, de kommer resa nu. Jag behöver hjälp med Sara. Jag behöver helt upp i luften alltså. Jag boppar. Åh, oh, nice. Vem är det? Den tog Torbjörn bakom. Han lägger ulti. Jag vill inte dö. Min där jävla... Nej, jag är död igen alls! No! Oh shit, var kör in den nu? Nej, vi slår nära. Vi måste få ut den där turret då. Har du lagt klart i ultin? Ja. 50%. Nej! Springer han över! Sorry. Fuck! Torbjörn bakom er till vänster. Fuck! Det är det vatten med Lucian. Bara hoppa ut. Mm. Hittar hade vi fett. Let's put him down. Den är sjuk, den är spanen också. 10 seconds remaining. Oh my god. Det här går inte bra. Jag måste pissa. Fattar inte hur de inte kan dö. Final score. 1-2. Defeat. Jag tror fan vi hade tagit dem där. Jag har inte råkat ulta dig. Play of the match. Mm. Fire is will. Double quadruple kill. Огонь по готовности. Vi var ju det bättre laget. Fan. Torbjörn jäv. Impressive if I do say so myself. Lootbox. Oj, jag glömmer. Reach you. Nej, jag var gullig. Jag förlorade 8 points. Yeah, all legendary. Ah, Winston. It's a guy then wins. Och jag fick diva legendary. Den nya? Mm. Nice. Jag saknar bara 2 mig. Tjur, vad hände? Tjur, bro. Du fick löp för game. Alltså, när jag står och sköt in den jävla ulten, eller? Jep. Well played. Fick jag inte bara byta Lucy innan som jag failade mig också. Riktigt bra. Fan, du är bra skill nu, Johan. Vadå? 2825.
Aj. För högt, säger jag. Ja, det är alldeles för högt. Ja, men kom igen nu, din hora. Jag håller med. Jag håller med. Linked. Tristan wanna join. Förlåt? Jaja, engelsk tangentbord. Okej. Hallå? Hej. Hallå. Jo. Hallå. Hur mår du, min älskling? Jättebra. Vad bra. Vad bra. I can't believe we lost that one, man. Är det engelsk? Ja, nej. Säger han på svenska. Är det? Är det så? I'm half. I'm a mudblood, so I understand you. What half? What half? I'm half English, half Swedish. Yeah, is your dick Swedish or English? It's black. Yeah, I think so. I think so. I think I got a Viking dick, I'm pretty sure. Pick or it didn't happen. Never stop fighting for it. Picks, you know, then you go into the premium package, you know, that's... You've got to upgrade. That's $20. It's just a scratch, you'll be fine. No, I said premium, man, not economy, fuck. Affe, vill du köra? Nej. Jag kör Rhino. Jag kör Rhino. Attackers incoming. 30 seconds. Anton, är du med mig på vänstersidan? Nej, det är du inte. Nej, vill jag ska komma över, va? Det är rätt nice att stå här. Ska man få snabba pick som drar. Jag kommer inte hinna fram. Jag får dem att gå här, det här hållet. Attackers incoming. Kommer. Oj, jag max damage. Kolla nu. Jävla fara. Jag missar här uppe. The objective is under attack. Men objective. Fuck. Oh shit. Winston, throw my... Jag är död. Döda fan, jag lyssnar. Döda Lucio. Fara. Jag har Discord på sig. Lucio är bakom. Jag hoppar upp på high ground igen. Ja, me too. Two-third bomb. Can we get one on site? You're powered up. Get in there. Hey, look. Oh, ult at the mine. Yeah, but sure. I shot my demo. Ult, let's go. Yeah, but okej, jag hoppar upp igen på high ground. De kommer ner till höger nu, tror jag. Baksidan? Nej, main. Vad fan gör jag? Monkey up top. Jag hoppar ner, bro. Följ jag, jag är död. Monkey down. Ryan kan inte heala. Focus to Ryan. Justice rains from above. Push, Farah, kill me. I'm not ready to hang it up. Alright, I'm back. Yeah. Fuck.
Objective lost. Yeah, I'm worthless. Stop the pain. You don't spring in that one. Kan man tog mig? Jag har ultin. Ja, me too. You're powered up. Get in there. Agon, forget Tognosti. Fan, jag har inte ultin. Hitta något. Agon, forget Tognosti. I've come back from work. Jag tyckte fan vi rensade alla. Ja. Det gjorde vi inte. Anton var död. Men jag är fett jävla där uppe. Ja, jag vet. Oh shit, oh shit. Nice. Har du ulten igen? Det är vi får två raka plus där alltså. Nej, de måste gå upp och upp. Jag får ha den här som helst. Ja, jag är på väg. Tribe är lite bakom kanske. Ja, jag tog det turret. Jag har ulti. Spara till Sarge. Fuck yeah, man. Om du blundade. Get in there. Håll dig igen. Men så han är det. Ja, yeah, men det kommer han också. Nu laddar jag om. Nej då, Jag använder det som nice, ulti. Bakom en far. Backa ut i dörren om du vill ha heal. Backa ut i dörren. I need healing. Du har egen heal. Vad fan vill du? Beppa med mat. Dogon är så låg. Fan, jag på dörret här. Jag tror att jag hör. I have my ulti. Fan vad det är för jävla. Vad fan är hon här? Oh shit. Ner med skölden så drar vi solo. Däcker du den? Ja. Jo. Nej, åker jag. In i helvete. Vi måste backa. Typ bara lämna alla där. Rådagen kan testa. Ja, min ulti och Soldier ult. Japp. Kan du lägga den på honom? Japp. Nice, Tristan. Ja. Yeah. That's gonna compete with the Diva ult. Nothing can compete with me. Wow. Hello there. Gick det för dig? Åh, han fick hooken. Nice hook, man. Bara bakom. Oh shit. Ah! Jag kör, de är bara två. Jag måste ladda om här för. De jagar mig. Watching your back. Du gör det rätt för mig. Nej. En Torbjörn nere mot en Karak. Han har ingen turret. Jag ska stå tillsammans med Apple.
You're bored up. Get in there. Coolt att köra sig om ut där. Lugnt, det är lugnt. Jag följt dem. Det är man tracer nu. Ja. Oh, du behöver igen. Jag har ingen sköld, jag har ingen sköld, jag har ingen sköld. Jag vill att någon ska skydda på mig. Shoot me, bitches. Jag laddar. Tryck fram här. Aj, bakom mig. Get you. Tracer. Aj, det står jag. Döda sig själv. Nej! Aj, pisset bete. Bra Trista. Det är Genji långt bakom. Genji bakom. Genji låg, Genji låg. I'm dead. Nej. Almost at my ult. Bort henne. Åh. Oh. Boom. Nu får vi in den grabbar. Easy. Ingen jävla Tobia. Switching sides. Prepare to attack. Select your hero. Ja, för det är kul med Ryan. Nej, du är bra man va? Bra communication. Yeah, come on. Yeah, come on. Vem är det som kärger? Jag. Vad blir det för att? Alltid. Pyttipanna och paprika. Taj pyttipanna eller? Nej, det var vanlig svensk pyttipanna. Look after yourself out there. I get a phone call. It's just a scratch, you'll be fine. Hade du en diva? Nej, vi hade diva. Vad går vi? Ja, det är deras särdjult till något tillfälle. Ja. Det är så jävla gött när man gör det på random. Nej, det planerar ingenting, Johan. Det är något som du med Reinhardten. Och det bara, jag kände på mig att jag skulle ulta. Ja, som en öppen bok. Jag såg aldrig en som deras Reinhardt ulta. De måste ju metra. Vänta mig, soldier. Vad skit med DPS. Oh, free charge. Mej till vänster. 80 charge, jag bara dig. Skjut ner dem så är... I was completely locked there, man, fuck. Nu bara kör vi. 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 Jag har en man mindre nu, vi kör. Jag fick en. Jag får två. Jag vet. Jag behöver hit. Jag ser inte dig. Jag är lugnt. Jag laddar av. Döda mig. Någon måste döda turen där uppe alltså. I took it once, he's put it up again. There you go. Nej, he did. Nice one. Som jag brinner. Tribe. Som vi brinner. Jippoy. I'm 3 gold. What the fuck? What the fuck? Vem är helt? Get back in the fight. Jag har ingen sköld snart. Nej, jag släpper nu. Jag måste bara få sköld. Okej, kör. Oj, jävlar vad långt jag kom till. Oj, jävlar vad långt jag kom till. Jesus Christ.
They almost died. He's dead, taken. Oh shit, you low Tristan. Oh fuck. Oh, that's Three in the nose. Three in the nose. Men, det är lugnt, man. Det är också dumare. Har vi några ults, eller? Nej. Yeah, I have mine soon. I need to charge. Okay, I've got it. No! Nej! Nej! Shit. Alright. Backa. I should have run around. I should have been in the back line like you said. Get back in the fight. 5 minutes. Det är så jävla... Saja, göm dig! Jag har dem på mig alltså. Nice. In i huset, vi har 100. Jag har 32 HP. Han står på dig. Kör. Jag behöver vila in alltså. Nej! Backen. Fan, jag hann inte. Ja, sorry, då. Fan, jag spelar så dåligt. Jag har gått upp till, bara... Det var lite wait, men jag hade ulten bara på mig. Nej. De har väl en igen, eller? Vill du att du ska få ulti? Jag har ulti med sin hjärta, alltså. Jag behöver heal. Ja, jag laddar dem. Jag har full själv nu. Jag går på pilen. Help me. May. Jag lägger ulti. Nej, han var den först! Oh my god. Tror du det? Man drar alla. Okej, everyone, let's go on the top side. Yeah, I have my... Let's go upside. Wait for everyone. We got Zarya, Ryan, and...